Som Tyresö. Jo, blåa är Vaxholm och vita är Tyresö. Vem står i 3-1 till? Den blå eller vita? Det är Vax som leder med 3-1. Thank you.
Thank you.
backarna! Forward! Ville. Thank you.
Kom igen nu! Jobba! Du kära lille snickebo, här kommer jag. Vaxholm har oss en utvisning för Kripping. Don't tell the gods I have to miss, I can do what I can do. It's hard to find me. What if I'm doing it? It's like you're off the line. What's it? Bakifrån.
Bra, Marcus! Offside.
Tyresö har Viken hockey drabbats av en minuters utvisning för tripping. Det är bra. Det går baklänges i den här matchen. Ja, det ligger under med 4-2. Vaxholm. Vi har allt spel där nere, men det är kontringen. Jävla spöke!